Lektion 1. Returnera objekt. Har du någonsin kastat något på ett sådant sätt att det kom att vända? Ja. Det är intressant hur kasttekniker kan påverka banan. Exakt. Om det görs rätt kan det återgå till personen som kastade det. Det är som en bumerangeffekt. Det är fascinerande att se det i aktion. Jag älskar hur fysiken spelar en roll i dessa enkla handlingar. Jag också. Det får mig att uppskatta de små sakerna vi ofta förbiser. Vi borde försöka öva på den här tekniken någon gång. Det skulle vara en rolig utmaning. Jag kan inte vänta på att se hur väl vi kan bemästra det tillsammans. Lektion 2. Matinköp. Har du några rekommendationer för matinköp? Jo, jag brukar jämföra priser mellan olika butiker innan jag köper. Det är en smart strategi. Det hjälper till att spara pengar på lång sikt. Absolut. Dessutom gillar jag att hålla utkik efter reor och rabatter. Bra idé. Det är alltid trevligt att hitta bra erbjudanden på väsentligheter. Och jag försöker även göra en lista innan jag går för att undvika impulsköp. Det är ett bra tips. Att hålla sig organiserad kan verkligen hjälpa till med budgeteringen. Ja, och det gör shoppingupplevelsen mycket smidigare. Jag kommer definitivt att använda dina råd nästa gång jag handlar. Lektion 3. Gymnastikvinster. Jag brukar gå till gymmet för att lyfta vikter. Det har blivit en avgörande del av min rutin. Det låter bra. Har du testat att lyfta tyngre vikter nyligen? Ja, jag har gradvis ökat mina vikter för att utmana mig själv mer. Det är häftigt. Jag har alltid velat testa tyngdlyftning men aldrig riktigt kommit in i det. Du borde definitivt ge det ett försök. Det kan vara riktigt stärkande. Jag har hört att det hjälper till att bygga styrka och självförtroende. Det gör det verkligen. Dessutom är endorfinerna från ett bra träningspass fantastiska. Jag kan se det. Jag kanske borde gå med dig på gymmet någon gång. Jag skulle älska det. Vi kan motivera varandra att nå våra träningsmål. Lektion 4. Wifi-återställning. Rätta. Låt mig återställa wifi åt dig. Snälla vänta ett ögonblick. Tack. Jag har haft problem med att ansluta till internet. Inga problem. Ibland kan en snabb återställning lösa många problem. Jag uppskattar din hjälp. Det är frustrerande när tekniken inte samarbetar. Jag förstår helt. Det kan vara så irriterande när du behöver en stabil anslutning. Ja. Jag försökte titta på en video och buffringen gjorde mig galen. Jag ska se till att allt fungerar som det ska igen om bara 1 minut. Jag ser fram emot det. Jag vill verkligen komma ikapp mina favoritprogram. Där går vi. Du borde vara redo nu. Låt mig veta om du behöver något mer. Lektion 5. Rollerblade adventure. Sedan sätter sig alla personer, 50 eller fler, på sina cyklar eller rullskridskor. Det låter som en rolig tillställning. Deltar du ofta? Ja, vi brukar åka i grupp varje helg.
Det måste vara spännande. Jag har aldrig åkt rullskridsko i en sådan grupp. Det är ett fantastiskt sätt att njuta av naturen och träffa nya vänner. Jag kan tänka mig. Energin måste smitta av så många människor. Absolut. Vi rider genom parken och har ibland minilopp. Det låter spännande. Jag vill gärna vara med dig någon gång. Du borde. Det är ett bra sätt att vara aktiv och ha kul. Lektion 6. Receptnyfikenhet. Visst, jag är alltid sugen på att testa något nytt. Vad är det för recept? Det är en unik twist på en klassisk maträtt som jag tror att du verkligen kommer att njuta av. Det låter spännande. Jag älskar när recept har oväntade smaker. Exakt. Den kombinerar söta och salta element som fungerar förvånansvärt bra tillsammans. Jag är definitivt intresserad. När planerar du att göra det? Jag tänkte göra det i helgen. Skulle du vilja vara med? Jag hjälper gärna till. Att laga mat tillsammans är alltid roligare. Stor. Jag samlar ihop alla ingredienser vi behöver. Perfekt. Jag kan inte vänta på att se hur det blir. Lektion 7. Rumsservice. Ursäkta mig, jag känner mig hungrig. Kan jag beställa mat till mitt rum? Naturligtvis. Vad är du på humör för? Jag skulle kunna äta pizza eller kanske en god hamburgare. Båda låter läckra. Kanske kan vi beställa lite av varje. Det är en bra idé. Att dela är alltid roligare. Jag håller med. Låt oss kolla på menyn för specialerbjudanden de kan ha. Bra tänkt. Jag hoppas att de har några läckra aptitretare också. Ja. En sida av vingar eller nachos skulle vara perfekt. Jag ringer rumsservice nu. Jag kan inte vänta med att gräva i. Lektion 8. Kulinariskt paradis. Jag har alltid drömt om att besöka ett kulinariskt paradis. Det låter fantastiskt. Vad är du orolig för? Jag är orolig över språkbarriärer när jag beställer mat. Det är förståeligt. Det kan vara knepigt i ett främmande land. Ja, jag vill vara säker på att jag förstår menyn och ingredienserna. Kanske kan vi lära oss några grundläggande fraser innan vi går. Det skulle definitivt hjälpa. Jag vill känna mig trygg när jag beställer. Dessutom skulle det förbättra den övergripande upplevelsen av att prova nya rätter. Exakt. Jag kan inte vänta med att utforska olika kök utan några bekymmer. Lektion 9. Karriärsträvan. Det låter intressant. Har du börjat göra den karriären? Ja, jag har tagit de första stegen och anmält mig till några relevanta kurser. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt att se dig vidta åtgärder mot dina mål. Tack. Jag är glad över att lära mig nya färdigheter och få erfarenhet. Vilket område fokuserar du på inom den karriären? Jag är särskilt intresserad av marknadsföring och hur man får kontakt med publiken. Det är en livsviktig färdighet. Att förstå din publik kan göra stor skillnad. Ja,
och jag är ivrig att tillämpa det jag lär mig i verkliga situationer. Jag tror att du kommer att göra fantastiska saker. Din passion kommer att lysa igenom. Lektion 10. Träningsutrustning. Ja, vi kan använda ett hopprep, motståndsband och till och med en yogamatta. Det låter som en väl avrundad träningsplan. Det är det verkligen. Varje utrustning riktar sig mot olika muskelgrupper. Jag älskar hur mångsidiga dessa verktyg kan vara för olika övningar. Exakt. Dessutom är de lätta att använda hemma eller i parken. Jag uppskattar hur lättillgängliga de gör träning för alla. Ja, och de är bra för att bygga styrka och flexibilitet. Jag är glad att införliva dem i min rutin. Låt oss sätta ett schema för att hålla varandra ansvariga. Lektion 11. England and beyond. England och runt om i världen har så mycket att erbjuda. Naturligtvis. London är populärt bland turister som kommer för att se de många attraktionerna. Absolut. Historien och kulturen är verkligen fängslande. Jag har hört att museerna och gallerierna är ett måste. Ja, var och en berättar en unik historia om stadens förflutna. Och parkerna ger en härlig flykt från de livliga gatorna. Exakt. Det är en perfekt blandning av stadsliv och natur. Jag kan inte vänta med att utforska allt London har att erbjuda. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse, helt klart. Lektion 12. Öförslag. Om jag kunde föreslå en ödestination skulle det definitivt vara Barbados. Jag tror att Barbados skulle vara ett bra val. Stränderna är fantastiska. Absolut. Det kristallklara vattnet och vita sandstränderna är hisnande. Dessutom är den lokala kulturen och maten fantastisk. Ja, och det finns så många aktiviteter att njuta av, från snorkling till vandring. Det låter perfekt för en semester fylld med äventyr och avkoppling. Jag kan bara tänka mig att slappa på stranden med en kall drink. Jag också. Vi borde planera en resa dit tillsammans någon gång. Jag är med. Det skulle bli en oförglömlig tillflyktsort. Lektion 13. Trädgårdsglädje. Många tycker om att odla vackra blommor eller goda grönsaker i en trädgård. Absolut. Trädgårdsskötsel kan vara en så givande hobby, både estetiskt och praktiskt. Jag älskar tanken på att vårda växter och se dem blomstra över tid. Det är fascinerande hur ett litet frö kan förvandlas till något levande och fullt av liv. Dessutom finns det inget som liknar smaken av färska grönsaker du har odlat själv. Rätt. Hemodlade produkter är inte bara läckra utan också hälsosammare än köpta i butik. Och trädgårdsarbete är ett bra sätt att tillbringa tid utomhus och få kontakt med naturen. Jag kunde inte hålla med mer. Det är terapeutiskt och kan hjälpa till att minska stress. Har du funderat på att starta en egen trädgård? Lektion 14. Hushållsarbete. Det finns alltid hushållsarbete att göra när man bor i ett hus. Det är så sant. Det kan kännas överväldigande ibland, eller hur? Ja, det verkar som att det alltid finns något som behöver uppmärksamhet, från städning till organisering.
Jag vet. Jag kommer ofta på mig själv med att göra en aldrig sinande att göra-lista. Det är viktigt att hålla sig på toppen, men det kan vara ansträngande. Absolut. Men jag tycker att det hjälper mycket att dela upp uppgifter i mindre bitar. Det är en bra strategi. Det gör att arbetet känns mindre skrämmande. Och givande när du bockar av varje uppgift, eller hur? Ja. Dessutom känns ett rent hem alltid mer inbjudande och bekvämt. Lektion 15. Motorproblem. Nej då. Vad hände med bilen? Jo, vi körde mitt i ingenstans när motorn började göra konstiga ljud. Det låter alarmerande. Lyckades du köra fram säkert? Ja, tack och lov. Jag ville inte riskera att gå sönder helt. Det är en lättnad. Har du ringt efter vägassistans? Det gjorde jag, och de sa att de skulle vara här om cirka 30 minuter. Under tiden kan vi njuta av landskapet medan vi väntar. Det är en bra idé. Det är faktiskt ganska lugnt här ute trots besvären. Ja, ibland leder oväntade stopp till vackra stunder. Lektion 16. Morgonrutin. Det är ett bra sätt att börja dagen på. Vad är nästa? Jag kokar kaffe och äter en snabb frukost för att fylla på. Låter perfekt. En varm kopp kaffe kickstartar verkligen morgonen, eller hur? Det gör det säkert. Jag kan inte fungera utan den. Hur är det med dig? Jag brukar ta en smoothie. Det går snabbt och ger mig energi för dagen. Det är ett utmärkt val. Näringspackad och läcker. Efter frukost gillar jag att planera mina uppgifter för dagen. Planering är nyckeln. Det hjälper till att hålla allt organiserat och hanterbart. Exakt. Låt oss se till att vi båda har våra rutiner för en produktiv dag. Lektion 17. Resans längd. Har du funderat på hur länge din resa är? Ja, jag planerar att gå i ungefär 2 veckor. Det låter som en fin längd. Det ger dig tillräckligt med tid att utforska. Exakt. Jag vill insupa kulturen och verkligen uppleva platsen. 2 veckor tillåter också lite avkoppling, vilket är viktigt. Absolut. Jag vill inte skynda mig igenom allt. Har du funderat på vilka platser du absolut vill besöka? Ja, jag har en lista över attraktioner som måste ses och några dolda pärlor också. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att balansera populära platser med lokala favoriter är nyckeln. Lektion 18. Team performance. Hej där! Jag granskade rapporten i morse. Åh, verkligen. Vad hittade du? Våra siffror är uppe, vilket är fantastiska nyheter för laget. Det är fantastiskt att höra. Det visar att vårt hårda arbete ger resultat. Absolut. Jag tror att våra senaste strategier börjar få genomslag. Ja, det är uppmuntrande att se positiva resultat efter alla ansträngningar vi lagt ner. Vi borde fira denna milstolpe och motivera laget ytterligare. Jag håller med.
Lite erkännande kan räcka långt för att öka moralen. Låt oss planera en liten sammankomst för att tacka allas bidrag. Lektion 19. Gradvisa framsteg. Oroa dig inte. Vi börjar långsamt och ökar gradvis vårt tempo. Det låter som en bra plan. Jag vill känna mig bekväm när vi utvecklas. Exakt. Det är viktigt att bygga upp självförtroende innan man pressar hårdare. Jag uppskattar det tillvägagångssättet. Det gör att resan känns mer hanterbar. Dessutom låter oss njuta av processen istället för att rusa igenom den. Ja. Att lära sig ska vara roligt, inte stressande. Jag är glad att vi är på samma sida om detta. Jag också. Det kommer att bli en givande upplevelse för oss båda. Låt oss se till att fira våra prestationer på vägen. Lektion 20. Konsekvens i praktiken. Lyssna, förbli konsekvent och fortsätta öva är nyckeln till förbättring. Jag håller helt med. Det är det enda sättet att verkligen se framsteg över tid. Exakt. Även små dagliga ansträngningar kan leda till betydande resultat. Det är sant. Det är viktigt att inte bli avskräckt av motgångar. Ja, uthållighet är det som skiljer de som lyckas från de som inte gör det. Jag ska ha det i åtanke. Allt handlar om att behålla en positiv attityd. Och att stötta varandra kan göra resan enklare. Absolut. Låt oss hålla varandra ansvariga när vi övar. Låter som en plan. Tillsammans kan vi nå våra mål. Lektion 21. Gymbekvämlighet. Jag går till ett gym i närheten. Det är bekvämt och har all nödvändig utrustning. Det låter perfekt. Att ha ett gym i närheten gör det lättare att hålla sig konsekvent. Ja, jag kan passa på att träna när jag har lite ledig tid. Det är så viktigt. Allt handlar om att göra träning till en del av din rutin. Exakt. Dessutom erbjuder gymmet lektioner som håller saker intressanta. Det är jättebra. Grupplektioner kan vara motiverande och roliga. Det är de verkligen. Det är trevligt att vara en del av en gemenskap som uppmuntrar varandra. Jag älskar den aspekten av att träna. Det gör upplevelsen roligare. Låt oss planera att gå tillsammans någon gång. Det kan vara ett bra sätt att hålla sig motiverad. Lektion 22. Mäta avkastningen på investeringen. Hur mäter vi avkastningen på investeringen effektivt? Ja, vi måste analysera konverteringar och engagemangsstatistik noggrant. Det är vettigt. Att förstå dessa siffror kan vägleda våra strategier. Exakt. Vi kan bedöma vad som fungerar och vad som behöver förbättras. Det är viktigt att ha tydliga riktmärken för framgång också. Ja, att sätta upp specifika mål hjälper oss att spåra våra framsteg. Och regelbundna granskningar kommer att hålla oss i linje med våra mål. Absolut. Det handlar om att vara proaktiv i vårt förhållningssätt. Låt oss se till att vi dokumenterar allt för framtida referens. Lektion 23. Bokning online.
Har du någonsin bokat ett hotellrum online förut? Ja, det har jag. Det är bekvämt och sparar mycket tid jämfört med att ringa. Jag håller helt med. Du kan jämföra priser och läsa recensioner direkt. Exakt. Dessutom kan du se alla tillgängliga bekvämligheter på ett ögonblick. Det gör det lättare att välja den perfekta platsen att bo på. Och du kan ofta hitta exklusiva erbjudanden som inte är tillgängliga någon annanstans. Jag älskar hur användarvänliga de flesta bokningssajter är nu för tiden. Ja. Det är som att ha en resebyrå till hands. Har du en favoritsida som du gillar att använda för bokning? Lektion 24. Födelsedagsöverraskning. Låt oss överraska dem på deras faktiska födelsedag. Det kommer att bli minnesvärt. Jag är säker på att de kommer att bli glada över att fira med oss. Absolut. En överraskningsfest skulle göra det ännu mer speciellt. Ja. Vi kan dekorera och planera några roliga aktiviteter. Vad sägs om en tårta? Alla älskar en läcker födelsedagstårta. Bra idé. Vi bör också tänka på deras favoritsmaker. Och kanske några spel för att hålla stämningen livlig. Det låter perfekt. Låt oss göra detta till en födelsedag att minnas. Jag är spänd på att se deras reaktion när de kommer in. Lektion 25. Hairhaven. Kan du berätta mer om den där frisörsalongen du nämnde? Den heter Hairhaven och de har skickliga stylister som verkligen kan sitt hantverk. Det låter lovande. Vilka tjänster erbjuder det? De tillhandahåller allt från hårklippningar till färgbehandlingar och styling. Jag älskar det. En bra salong kan göra stor skillnad i ditt utseende. Definitivt. Dessutom är deras atmosfär verkligen välkomnande och avkopplande. Det är viktigt. En trevlig miljö kan förhöja hela upplevelsen. Exakt. Jag känner mig alltid föryngrad efter ett besök där. Jag borde överväga att boka en tid. Lektion 26. Väntar på returer. När du kan få tillbaka den, sa det. De nämnde att det kan ta upp till 48 timmar för bearbetningen. Det är inte för länge, men det kan kännas som en evighet när du väntar. Jag vet vad du menar. Det är alltid svårt att ha tålamod i dessa situationer. Jag hoppas bara att allt går smidigt utan några problem. Ja, och det är bra att hålla kontakten med dem för uppdateringar. Jag ska se till att göra det. Kommunikation är nyckeln i dessa fall. Absolut. Det hjälper till att lindra eventuella bekymmer medan du väntar. Håller tummarna för att det löser sig snart. Lektion 27. Rökningsutmaningar. Alla skulle hålla med om att det är en bra idé att sluta röka. Absolut. Det har så många hälsofördelar och förbättrar det allmänna välbefinnandet. Men om vår rökning är relaterad till känslomässiga problem kan det bli mer komplicerat. Det är sant. Känslomässiga band kan göra det mycket svårare att sluta. Det är viktigt att ta itu med de underliggande problemen först. Ja, det kan vara till hjälp att söka stöd från vänner eller proffs.
Jag tror att det bästa sättet att kombinera känslomässigt stöd med en slutaplan. Definitivt. Det handlar om att skapa en heltäckande strategi för framgång. Jag beundrar dem som försöker göra positiva förändringar i sina liv. Lektion 28. Migration till Australien. Visste du att i mitten av 1800-talet flyttade många britter till Australien? Ja, det gjorde det. De sökte nya möjligheter, ofta att starta jordbruk. Exakt. En del sökte också efter guld och bättre levnadsvillkor. Det är fascinerande hur migration format Australiens historia och kultur. Ja, och det ledde till en betydande befolkningsökning under den tiden. Jag beundrar deras äventyrliga anda när de söker ett nytt liv över hela världen. Det måste ha varit både spännande och skrämmande att lämna allt bakom sig. Absolut. De tog enorma risker för chansen till en bättre framtid. Det är fantastiskt att tänka på hur dessa tidiga bosättare påverkade Australien idag. Lektion 29. Skapa minnen. Den här resan kommer att bli fantastisk. Jag ser fram emot det också. Vi kommer att ha så många minnen att dela. Definitivt. Jag kan inte vänta med att utforska nya platser och prova olika maträtter. Ja, och äventyren vi har kommer att vara berättelser att berätta i flera år. Allt handlar om de upplevelser vi skapar tillsammans. Exakt. Varje ögonblick kommer att öka rikedomen på vår resa. Jag hoppas att vi kan ta några fantastiska bilder att minnas det med. Säkert. Bilder kommer att hjälpa oss att återuppleva dessa minnen senare. Detta kommer att bli en oförglömlig upplevelse för oss båda. Lektion 30. Att samlas. Självklart. Ju fler desto roligare. Jag är glad att du tycker det. Jag tar med lite snacks till alla. Det låter perfekt. Vilken typ av snacks planerar du att ta med? Jag tänkte på lite chips och dipp, kanske till och med några kakor. Mums, det är bra val. Jag tar med drinkar till det. Fantastisk. Det kommer att bli ett trevligt uppslag för vår träff. Ja, det kommer att skapa en rolig, avslappnad atmosfär för alla. Exakt. Att dela mat för alltid människor närmare varandra. Jag kan inte vänta med att njuta av kvällen med alla. Lektion 31. Matta pennor. Har du någonsin märkt hur en penna som har använts mycket får ett tråkigt slut? Ja, det är intressant hur snabbt de slits ner när du använder dem ofta. Exakt. En tråkig penna kan göra att skriva eller rita ganska frustrerande. Det kan det verkligen. Det är därför det är en bra idé att ha en slipare i närheten. Ja, att skärpa den kan göra en enorm skillnad i hur bra den skriver. Det är som hur vi måste ta hand om våra verktyg för att få bästa resultat. Absolut. Lite underhåll räcker långt, eller hur? Säkert. Det handlar om att se till att vi är förberedda på vad vi än gör. Jag kommer ihåg att hålla mina pennor vassa från och med nu. Lektion 32. Utforska alternativ. Att resa erbjuder mer flexibilitet än vad de flesta inser.
Jag håller med. Det är utmärkt för att utforska utanför allfartsvägarna. Exakt. Du kan enkelt ändra dina planer och upptäcka dolda pärlor. Ja, och den spontaniteten leder ofta till de bästa äventyren. Jag älskar tanken på att vandra utan en strikt resplan. Det gör att resan känns mer spännande och fräsch. Dessutom träffar du intressanta människor på vägen. Absolut. Dessa anslutningar kan förbättra din reseupplevelse. Jag kan inte vänta med att omfamna den friheten på vår kommande resa. Lektion 33. Hälsorutin. Jag har insett att jag behövde göra min hälsa till en prioritet i min dagliga rutin. Det är ett bra beslut. Vilka förändringar har du gjort hittills? Jag har börjat gå till gymmet regelbundet och äta hälsosammare måltider. Det låter fantastiskt. Träning hjälper verkligen till att upprätthålla det allmänna välbefinnandet. Ja, och jag känner mig mer energisk under dagen. Det är otroligt hur några förändringar kan göra så stor skillnad. Absolut. Jag försöker också dricka mer vatten och få tillräckligt med sömn. Återfuktning och vila är så viktigt. Har du märkt några andra fördelar? Definitivt. Mitt humör har förbättrats och jag känner mig mer fokuserad på jobbet. Lektion 34. Kulturella justeringar. Till en början kämpade jag med att anpassa mig till deras seder när jag flyttade hit. Det är förståeligt. Varje kultur har sina egna unika traditioner. Ja, jag tyckte att det var utmanande att anpassa mig till den lokala etiketten och praxis. Hur lyckades du övervinna dessa utmaningar? Jag ansträngde mig för att lära av mina grannar och ställa frågor. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att engagera sig med lokalbefolkningen hjälper mycket. Det gör det verkligen. Nu känner jag mig mer bekväm och accepterad i samhället. Det är fantastiskt att höra. Att ta till sig nya seder kan vara berikande. Absolut. Det har öppnat mina ögon för olika perspektiv. Lektion 35. Jazzarv. Har du någonsin utforskat musikscenen i New Orleans? Ja. Det är en stad där jazzmusiker spelade instrument som trumpeter och saxofoner. Exakt. Den pulserande atmosfären ger musiken liv. Det är otroligt hur jazz har så djupa rötter i stadens kultur. Jag håller med. Varje föreställning berättar en historia som resonerar hos alla. Energin i livejazz är något du inte kan replikera. Jag älskar hur det för människor samman, oavsett deras bakgrund. Ja, musik har ett universellt språk som förbinder oss alla. Vi borde definitivt planera en resa för att uppleva det på egen hand.